I projektet Life Show ska vi visa upp ett kostnadseffektivt och ekologiskt hållbart sätt för att ta upp och återvinna bottenslam från grunda vattenområden som är drabbade av övergödning. Muddermassorna som kommer från utjämningstanken pumpas hit med flockmedel i sig så att partiklarna har bundit ihop sig till stora. Partiklarna fastnar inuti geosäcken. Vi kan välja vilken geosäck vi vill använda här. Geosäcken har till uppgift att fånga muddermassorna inuti sig och vattnet rinner sedan ner i botten av containern. När geosäcken är full transporteras den bort och vi får hit en ny geosäck. Från avvattningsanläggningen pumpas vattnet till den här buffertanken där vattnet uppehålls ett kort tag innan den går vidare till filteranläggningen. Filteranläggningen har vi byggt på ett väldigt flexibelt sätt så vi kan byta ut innehållet i den. Det första steget här är för tillfället sandfilter som tar bort de riktigt små partiklarna ur vattnet. Vattnet rinner redan sedan med självfall ner i aktiva kolet som vi har här där vi ytterligare renar vattnet. Och sen rinner det med självfall vidare till en fosforfälla som består av polynit. Filteranläggningen är också gjord på ett väldigt automatiskt sätt. Det är som sagt självfall hela vägen. Skulle det bli stopp någonstans i något filter så har vi automatik som stänger av så att det inte blir översvämning. När sedan problemet är löst så återupptar automatiken alltihop igen. Efter polynitfiltret så rinner vattnet med självfall ner till reaktvattentanken som vi har här. I den tanken så kontrollerar vi kontinuerligt pH-halt och även turbiditet, det vill säga grumlighet. Och när vattnet har tillräckligt bra kvalitet så pumpar vi det via labbet tillbaka ut i fjärden.